Ah. Är allt klart? Då sätter vi igång. Hej och välkomna till denna dokumentär. Mitt namn är Olof Jönsson. Och det var i detta klassrum som N3A hade sin första projektarbetsinformation. Temat var människan, tekniken och miljön. De började tänka på sina möjligheter och klassen var förvirrad och så småningom delade den upp sig i små grupper. Tiden gick och idéer kläcktes, snart var alla sysselsatta. Men den här berättelsen kommer att handla om tre mycket speciella elever. Dokumentären menar jag. En av eleverna hade planer på att skapa en allsmäktig sajt. De ville resa ut i världen och göra en reseskildring om de länder de besökt. Men idéerna ändrades och övergick till en mer jordnära idé. Under en gymnastiklektion en kylig morgon i slutet av mars satt de båda vännerna i väntan på idrottsläraren för att få börja spinningpasset. Men läraren dök inte upp och eleverna började tröttna på att vänta och sysselsatte sig med andra saker. De båda vännerna fick syn på en tandemcykel som såg väldigt intressant ut. De förflyttade sina tyngdpunkter närmare och började observera denna skapelse. De funderade lite över konstruktionen och blev sugna på att få åka en tur. Men de var inte ensamma om sitt intresse. Internetpojken, som var god vän till vännerna, ville också ta sin tur. Det skulle vara kul om det fanns en cykel för tre, utbrast en av vännerna. De tänkte att en sådan här kanske skulle funka att bygga och började skissa och fundera på hur cykeln skulle se ut. Skulle allting funka, konstruktionen, och hur skulle tekniken vara? Följ med här så ska ni få se på lite skisser. Här har vi dem. Här ska vi se hur de har skissat på bakdelar och mittendelar, hur frampartiet ska sitta ihop med bakpartiet och hur kedjor ska röra sig. Här ser vi även att de har jobbat i 3D för att få en klarare och tydligare bild på konstruktionen. Nu när ni har fått se hur idén uppkom så ska ni även få se hur cykeln byggdes.